För det är ju mycket skönare. Ja. Såhär, man får inte... Oj, de flossar. Åh, oh, what the fuck? Jag kollar han till höger. Han till höger, kolla han höger. Åh! Oh! Vilka jävla kökna där. Det där är fan... David Parker, Parker. Oh ja. Jag har en mappa. Erik. Alltså. När han eldar grejer. Du håller min rygg va? Han bombar. Ja, inte nu. Nu gör det. Han flashar. Nu släpper jag din rygg. Han smakar. Hallå? Han siktar på snappa. En nappa, sikta. En slow, av det. Oj! Ejsa, med det här då, så har du vunnit. Ja. Jag tror det var en som var appa, men han kan skjuta. Jag är T-spawn. Vi sen, vi kör då. Ja. Nice. Bra halva. Nej! Jag bara drog några skott genom smoken. En nära B. Två mid, en AV. De är nere vid UG. Aj. Jag släpper och håller... En är... De är så jävla bra. What the fuck? Alltså de linear upp, det var tre på en linje. Vad ska jag göra? Va? Va? Fan. Bra runda. Mycket bra. Om du får bomben är ju faktiskt bra. Aj. David, allt F10. Ja, det är fan sant. Det får bli en sån. 60, i alla fall. Ska vi flank? Men är trapphuset? Ja, då blev det nej sen då. Alltså. Ja. Gratulerar. Svart han. Vatten tar av sig gisslans strumpor. Snygg guys. Tack. Ska. Gisslan minus 60. Anka såg ju han. Anka såg ingenting. Nej. Mm. Jävlar vad fint. Men Kalle. Alltså Kalle. Bär oss. Hill kommer bakifrån. Bakrum. Badrum. Tror han är vid HS ungefär. Optimus kanske. Inte Optimus. Ja, det är så fin tild. Så bra vi spelade där. Oj. På väg. Har vi sett AVP:n igen? Ja. Men. NV. Okej, jag är boiler. Svag, svag. Nej, boiler. Låg. Bra. Jag backar. 85 på banan, han har bombkontroll nu. Ja, se. Woho! AVP mid. Oj, ja, det är sist. Ja. Vi tittar på honom. Borde vara en till nere i mid och hålla bomben. Åh oh, jävlar vad rädd jag blev. Eller inte. Åh! Oh. Va? Två kvar. Ah, ja. Det var dåligt.
7 skott. Tack. Det räcker. Det gör det. Nu spelar bomb. Kom från CT, va? Inte säker. Sight. Ja, bingo! Alltså, du har typ vunnit varje runda. Ja, jävlar det. Noob. Boss low, boss low. Very low, boss. One more there. Yep. Ja, FPS. Let's get low. Alltså. No, to left. Det var vi kvar, vi har SMS. Bakom så död. Oj, vad han dog. Bakom, där var ju jag nästan. Vi... Spring in honom bara, spring in honom. Ja! Tack för den, David. Ey, dubbelsmak, nu kommer jag fan att se här. Anke, du kanske ska gå tillbaka och hämta ett vapen? Ja, där. Det finns ju vapen. CT. En till CT. En till sätter, tror jag. Nej. En kvar. De två jag har sagt är döda. Okänd. Vad är det sämst? Banan. Japp. Here comes the ace. Oh my god. Jag ska stila den. Jag måste dra den. Jag måste ha isen. Oh, jag fick 2 HP. Ja, nu måste du döda honom fort. Ja. Annars dör du. Jag dör ändå. Nej, gjorde jag inte. Fick du en kvart, David? Ja! Det var inte fick jag isen. David, du fick en kvart och du fick inte MVP'n, bara så du vet. One B. Up on B. Let's go, ace. Get on, let's go. Åh, oh, jävlar vi! Den bästa decoyen i världshistorien, alltså! En på ramp. Vart fan skulle du? Ja, men jag vet inte, vi får väl försöka ta. Ja, kom av då! Jag går först! Oh, ja. Men jag kan ju inte den här mappen! De vet i alla fall inte vad vi... Jag får fan där nere. Åh, oh, en är på... Ja. Oh. Fuck. En är mid. Ser han. Ta en till, David. One mid. Ta en till, David. Aj, fan vad nära. Ja. One B. One B, B, B. All right. Ta en till, David. Jag tar den. Jag tar honom, Olof. Han är bättre än David. Jag tar honom, Olof. Så här tar jag honom. David, du är bäst. Ja. Throw inte, David. Throw inte. Jag throwa! Hade ju bäst. Ja, alltså! David, du chokade en ace. Jag alltså. Chokade. Det, va? Var det en ace? Ja, det var en 4, så det var nästan en ace. Ja. han vann. Nice. Oh my god. Do I have time? Yeah, I have. Whoops. Oh my god. Nice. Good job, man. Thank you, boy.
En mid. Ja. Rolling. Åh! Alltså jag en Kobe. Det är en varan. Jag sög, så han lever fortfarande. Nämen, ja. Det är pinsamt. Han är inte Adam längre. Så får han jävligt långt ner. Där är ju bönden här. Jag vill bara... Jag bara tar dem, eller? Han krossar. Men de skjuter ju aldrig på mig. De bara står och kollar på mig. Bobby. Nej! Nej, förlåt! Förlåt! Oh my god! Det är roligt fast han ligger! Det går det med! Så flickan sa, haha! Jag har inte att se dig! Nu är det, okej! Och ett annat en skallig indian som grillar i Sydamerika! Flintastek! Vi bor i Länder! Vi bor i Länder! De fick ner i syd av underläkaren igår! Pupiller! Va? Vi bor i Länder! Cover me while I plan. Oh, det var en button flip. Vi har trappa. En mid. En B-trappa, ja. En lång mid. Jävlar. What the fuck killed? Ingen till. Sista ram. What the hell? Oj, ja. Han är trappa. Jag kan gå av eftersom han är bomb. Det var ju helt rum. Det var en väldigt. En button, en heaven. Yes. Snyggt, Lovin. Bra, men du är så bra. David! Vad händer? Alltså, låt mig spela av, gubba. Ja, uppenbarligen alltså. What the fuck? Push mid, push mid! Art. Good job, man. Thank you, man. Let's go. Good job. No one took mid. All left. Nice. She's an abs. I'm only boiler, so people know how this works. Ta i sen! Nej! Fuck! I got him, I got him! No problem, boys! I got him! Vart fan är den gubben? No, fuck! His T apartment.